Som utlovat blir det en kavalkad av Canva-videos. Och vi ska fortfarande titta på videoverktyget i Canva. Men nu ska vi titta på hur vi faktiskt skulle kunna redigera riktig film. Alltså film vi har spelat in med mobilen eller en kamera eller en webbkamera eller vad det nu är för någonting. Det är en av de nya braiga grejerna med den här uppdateringen för video i Canva. Och för dig som vill göra väldigt, väldigt basal videoredigering så skulle jag spontant säga att det här kan ta dig ganska långt. Vi kikar direkt. Här har jag laddat upp en video som aldrig blev klar. När jag flyttade från mitt gamla kontor till mitt nya kontor så tänkte jag att jag skulle göra en flyttvideo. Men det enda jag spelade in var en intro och sen orkade jag aldrig filma hela flytten. Men den här videon ska vi nu använda för att klippa. Bara så ni får se hur det funkar. Så då börjar man att jag väljer min video. Ni ser att den kommer upp här. Den har med originalljudet som jag har lagt upp. Jag kommer dra ut den här så att den täcker hela skärmen. Och sen nu då, om vi tänker att jag vill redigera den här, så kan jag dels bara dra bort så här så det kommer in i mitt vardagsrum och jag ockuperar ungefär halva vardagsrummet. Så att jag kan nu liksom. Och jag har byggt upp min lilla studio slash kontorsområde i mitt vardagsrum. Och jag... Så. Med det här nu så kan jag gå in och använda, precis som vi gjorde när vi gjorde den animerade filmen, så kan jag markera någonstans på den här tidslinjen. Jag kan ta den här lilla grejen och så kan jag flytta den där. Så kan jag högerklicka och då får jag upp dela sida. Så på det här viset så kan jag nu plocka bort eller lägga in saker emellan. Så till exempel nu om jag skulle vilja då, så skulle jag kunna lägga in en sida här. Och jag vet inte vad vi vill ha. Vi vill ha ett annat video bara. Där. Så vill jag inte ha den särskilt lång. Så kanske jag vill ha någon rolig övergång. Så. Vi testar. Hej allihopa och välkomna tillbaka till den här flyttvideon. Så hade jag velat lägga in någonting emellan nu, ett annat filmklipp eller vad som helst, så hade jag kunnat göra det. Kan använda de här övergångarna. Framförallt är det här relevant när du någonstans mitt i din video har, du vet, sagt någonting som du vill klippa bort. Då kan du dela och så kan du gå till när det där dumma du sa är slut. Dela igen. Och sen kan du ta bort hela det klippet. Och därmed så har du nu liksom blivit av med. Sen på slutet så har du antagligen sagt massa skräp som du inte vill ha med. Lyssna. Lite närmare på min nya lokal. Ja, du ser. Det där vill ju inte jag ha med. När jag sitter och väntar på att stänga av kameran. Så vi går till där jag slutar prata. Min nya lokal. Där. Och så kan jag bara ta den här och så kan jag dra dit. Så. Och då. Nu kolla, så slutar den. Min nya lokal. Så. Om jag nu vill lägga in någon slags animering någonstans här. Då kan jag på samma sätt välja att liksom klippa. Så jag kan dela. Dela. Och här kan jag nu lägga in ett element. Så en etikett kanske. Någonting som rör sig. Kanske börjar man lägga in en sån här. Hello. Sen hade vi det här klippet här. Jag kanske vill att du ska gilla den här videon. Så att jag lägger på en sån här liten tumme. Det gör man ju oftast i sociala medier. Kom ihåg att gilla den här videon. Jag kan till säkert hitta om jag skriver subscribe här, ska vi se. Kolla, jag kan till och med.
Så, ska vi se om vi spelar upp det här nu då. Vi kör istället. Hej allihopa och välkomna tillbaka till den här lyttvideon. Så jag har ju jobbat hemifrån nu ungefär 1,5 år. Och jag har byggt upp min lilla studio slash kontorsområde i mitt vardagsrum. Och jag ockuperar ungefär halva vardagsrummet. Och jag köpte... Så nu ser ni, då kan jag använda de här olika klippfunktionerna då för att lägga på de här olika grejerna. Det andra som är bra det är att jag kan lägga in en annan video. Så att det finns ju videos här i, vad heter det, direkt i Canva som jag skulle kunna använda. Jag skulle ha den här bilen som är ute och kör någonstans. Och sen så kanske jag vill ha musik till det. Och ser ni, då har jag musiken här. Och jag kan flytta den dit jag vill ha den. Så den lägger sig från början liksom med flit. Och sen så får man, nu är den så lång som den här, så får man dra ner storleken innan man kan flytta den. Får man välja den delen av det här man gillar av, så kan man välja fade in och fade out och så vidare. Men som jag vill då, så skulle jag kan låta den här ligga över lite. Ja, då kom. Det andra som är kul här, det är ju att jag kan lägga video på video. Och det är ett vanligt redigeringsverktyg, så lägger man det ju bara över. Men här får man då liksom klippa ut den. Gå till sina element eller sina uppladdningar. Jag tror vi kan hitta någonting på Move här. Så om jag lägger, av någon anledning, om jag lägger den här så den täcker hela, då försvinner liksom min video. Men om jag lägger den typ så här, då kan jag faktiskt få video på video så att jag kan bli... Och jag har typ två av dem, ändå de som är närmast mig. Sen här har jag en liten spotlight. Ja, så att jag kan lägga video på min video om jag skulle vilja det. Så det är ett alternativ, som sagt, du kan klippa ihop video, du kan blanda video. Men du kan också blanda textelement och så vidare. Så jag kanske vill ha, klipper lite här också bara, helt random klippande här. Men här kanske jag vill ha lite text. Bra, för att jag ska byta kontorsskiva. Så. Och sen kanske jag vill animera den. Så. Kan jag göra den lite långsammare kanske. Så där och då. Lyser upp min bakgrund. Och sen har jag en större lampa. Här är ganska mycket. Så jag skulle inte säga att det här är allting jag använder när jag gör film. När jag använder Premiere Pro eller så. Så använder jag definitivt andra funktioner än det här. Men det jag ändå skulle vilja säga är att om jag inte är vid min dator. Men jag kanske har tillgång till min surfplatta eller någon annans laptop och jag skulle liksom desperat behöva klippa lite film, så funkar det faktiskt alldeles utmärkt. Och kanske speciellt så skulle jag här redigera film, alltså kortfilm som jag ska använda i sociala medier. Så shorts eller TikTok eller Instagram Reels eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Olika liksom så. För det är väldigt lätt att då göra samma video fyrkantig, stående, liggande. Och skoja till dem lite mer. Få på lite extra grejer. Men sannolikt fortfarande kunna göra det direkt i mobilen. Eller på en surfplatta. Eller på en ganska kass dator ifall du inte har en bra dator. Så det här är definitivt, tycker jag, användbart. Och vill du börja med videoredigering men du har inte råd med något verktyg. Nej, och då tycker jag du ska testa det här. Det funkar oväntat bra. Och jag
skulle definitivt rekommendera det för dig som inte vill eller kan investera i ett dyrare videoverktyg. Det finns såklart ett videoverktyg i din dator eller i din telefon redan där du kan göra de här snippbitarna, alltså ta bort lite i början, ta bort lite i slutet, klippa bort lite i mitten. Men det finns inte lika mycket möjligheter när det gäller att animera på text eller lägga på en till video eller liksom blanda på det sättet att lägga saker ovanpå. Så, medan här kan du lägga på, du kan använda det här Giphy för att lägga på en GIF eller vad det nu är för att liksom stärka upp det du säger. Så du kan få mycket mer skojiga videos på det viset. Så att jag hoppas att du ger det här ett försök faktiskt. Och återkommer med mig och berättar hur det gick. Berätta gärna det i kommentarerna eller på någon av mina andra sociala medier där du hittar mig. Och tills dess så hoppas jag att du har det bra, att du känner dig glad och kreativ och att du har roligt med de här verktygen. För det är det de är till för. Adjö, adjö.